What is this? Und hallo meine Damen und Herren und willkommen zu einem neuen Vlog. Jetzt essen wir Frühstück. Okay, alltså vad vill jag ha till frukost? Jag har verkligen ingen aning. Fuck, I don't know what to eat. Det är måndag idag. Jag har skola, jag har nationella prov. And the national prov is not nice. I don't really don't like it. Men jag vet verkligen inte vad jag ska äta till frukost. Jag är hemma själv. Eller är det? Jag vet, jag kan en smoothie. Det händer inte ofta då Joel gör en smoothie. Och nu ska vi göra det. Vad behöver man till det? Man behöver hallon. Hallon, hallon! Mango. Det fanns lite mango. Alltså jag vet inte om man ska ha mest yoghurt eller om man ska ha mest mjölk. Eller det beror på om man vill ha en mer lös. Lyssna på det här ljudet. Hur hemskt det här är att lyssna på den. Alltså, lyssna. Håll käften! Klockan är 10:30 och efter skolan idag ska två vänner hämta mig utanför skolan. Det är Amir och Marcel som ska hämta mig. För att Amir hämtar ut sin hyrbil 11:00 idag, vilket är om 30 minuter. Och jag slutade 3:00, så då ska de hämta mig utanför skolan. Och sen ska vi hitta på något, jag vet inte vad, vi får se. Och det är det som är nice, för nu har vi liksom bil eftersom Amir har körkort och han hyr det. Så då kan man liksom hitta på lite mer än att... För det är så här, när man åker kommunalt, det hindrar en ganska mycket. Och jag kommer inte filma något i skolan, för det är så här, jag kommer till skolan och gör nationella prov. Som jag sa kommer inte jag filma i skolan för att... Det är så här, åh jävlar, det var inte varmt ute. Så vi hörs efter jag har slutat. Man bara, det är bara upp en hej älsklingar. Åh fuck vad kul. Jävlar. Vart är jag? Du kan inte åka här. Men var ska han åka? Du måste vända här. Där. Men gud, det är typ enkel. Då var du här. Alltså vänta, vart? Tack och bar. Ska jag vända här? Jättefråga dig. Ja, vänd här. Ja, kan man åka här. Sådär, nu har jag slutat skolan, jag har haft nationella prov, det gick bra. Och vi ska typ... Och han överlevde provet, men kommer troligtvis inte överleva det här. Okej, vart ska vi? Måste bara kolla... Alltså bästa att ni hämtar mig, så. Jag är verkligen lyxig, jag sitter här själv. Sådär, nu ska vi käka. Vart ska vi äta? Vi ska äta tapas, gud vad gott. Jag har aldrig ätit tapas i mitt liv. Va? Nej. Alltså det är en meny. Och så allt som är på menyn är bara så små portioner. Ja. Så tar du bara allt du vill ha, så sitter du med en massa små tallrikar och bara äter allt. Men då beställer du små tallrikar? Ja. Det kostar typ så här, vi säger typ om det är bläckfisk 50 spänn. Då är det som en liten tallrik med några fritt. Alltså fattar du? Men, jag tar lite varje typ en buffé fast du har alla. Vadå, finns det buffé? Nej, det är en buffé. Okej. Okay. Det här ska bli intressant för jag har aldrig ätit det här förut. Men min pappa har alltid varit så här, tjatat med att vi ska göra det. Så men gud, det här var inte det. Okej, så allt är i små portioner. Vi har beställt nu och det, jag beställer typ så här heta vitlöksräkor, friterad potatis med aioli och vitlöksbröd. Och vi pratade spanska. Nej, vi pratade inte spanska, vi pratade engelska. Thank you. Ställ bara ner en favoriter. Det här kommer vara varmt. Räkor, det där är bläckfiskringar, vitlöksbröd. Yummy! Han har inte fått något av stackaren och du har börjat få. Halloumi! Det förstår du, Joel. Marcel fick quesadillas med halloumi och jag älskar halloumi. Jag visste inte att det skulle vara halloumi den. Oh, ska jag beställa? Jo, hur ofta äter du tapas? Självklart ska du ha en sån. Okej. Okay. Du kommer bara ångra dig. Ja. Oh, jävlar! Jävla gott. Alltså jag blev så taggad nu på halloumi. Gud vad gott, gud vad gott. Jag måste ju beställa det. Sorry, can I order this one? As well? Yeah. Yes. Thank you.
Sådär, nu tog jag en till på Tobias halloumi. Det här är friterad potatis med aioli. Jävla vad gott. Nu har min halloumi quesadillas kommit. Så jävla gott det ska bli. Och det smakar skitgott, allting. Ja, shit, vad mätt jag är. Jag går på restaurang det... med mig istället. Det är typ som om jag äter liksom en ordfostrad hund. Tack mamma. Ska det en sprillans ny Mercedes där typ? Så är det en kundvagn som har blåst rakt in i bilen. Vi ska betala nu och jag gissar på att det här kommer landa på typ så här 270. Så jag tror 272. Vad tror du? Hur mycket kommer mitt landa på? Mitt kommer landa på typ 198. Tror jag. Ja men typ 300 där. Nej, ditt kommer inte handla på 300. Men okej då. Ditt kommer hamna på typ så här 200. Okej då. Ja, 270 tror jag. Så där mitt hamnade på typ så här 230 tror jag det var. Så det var billigare än vad jag trodde, vilket var nice. Vi är inte klart. Vi ska åka och ta lite snygga bilder. Hade vi tänkt, lite en photoshoot. Yeah! Oh yeah! Såhär. Jag hatar när Marcel fejkar. Vi är utanför Amir nu, han skulle bara springa upp och byta skor för han hade typ skaskor eller någonting. Eller vad fan hade han? Ja, han fick ont i de skorna han hade på sig så ja. Han skulle byta skor och vi var ändå i närheten. Ja, och då sitter vi bak för bilen så han bara sprang upp snabbt och han lär väl komma när som helst. Och vi hade tänkt, det, kolla, det är lite soligt ute, eller det är så här, ni kanske inte ser men det är lite soligt ute. Det är lite så vi ska lite typ åka, jag vet inte, vi åker väl till något ställe där man kan chilla i solen. Vi vill ha Very Berry från Starbucks men vi... Ja. Vi får hitta en Starbucks. Ja, vi får se om vi fixar det. Kolla vad mysigt. Vi har kommit fram till vårt lilla picknickställ. Och vi ska typ sitta här och chilla, ta det lugnt. Amir har köpt cola. Alltid något. Det ska bli as nice och mysigt. Jag har aldrig varit här förut. Har du varit här förut, Amir? Kan inte vi sitta i den där? I den där? Men det är det vi ska. Åh jävlar, vi älskar dig. Vi gick in för att solen försvann och det var så jävla kallt och blåsigt. Så, jag vet inte vad vi ska göra nu, för vi ska hitta på något annat. Ska bli det fall här inne på Ariana. Ja, men tänk parkeringshuset. Nej, 461 platser finns kvar. Vi är vid mall igen. Alltså, ni kanske inte ens blir förvånade. För varje... det är typ här vi hänger. Ja. Så, vi måste bara hitta parkering, men det är Ariana i Friends. Så... om en halvtimme typ. Ja, fast jag tror inte det kommer vara jättemycket alltså i mall. Nej. Dels för att det är, alltså, vad heter det? Alla yngre lär ju vara på konserten. Ja, plus att sen kanske det är några som är så här innan konserten. Och hur fan är det funkar med biljetterna här nu? Och jävla svårt. Jag skulle aldrig fatta sånt här. Man får typ gissa. Jag tror bara klicka på den så betalar du. Hallå! Vi är på väg mot utfart. Jag vet. Alla de här gröna prickarna är en ledig plats. Vi åker mot utfart. Alltså jag vet inte om jag får köra här. Vi ska ju in där borta. Vart står vår kom? Ska vi gå in här? Alltså jag vill verkligen se. Här går vi in. Här kan jag verkligen se dig parkera. Här, Joel, hallå, här brukar jag timelapsa dig. Hej, välkommen till parkeringen. Det här är säkert handikappplats, men det är bra att vara Marcel med oss. Åh, vilken nice bil jag färdade på. Nej, okej. Alltså, hallå, ni måste verkligen... Nej, jag skämmer. Alltså, nej, hallå, oj förlåt, det kom. Men alltså, vänta, alla måste se, ni måste verkligen se hur det där... Nej, alltså, det är skämmigt. Ni måste verkligen se hur vår bil... hur vår bil ser ut. Kolla, här är den där snygga bilen. Alltså, vänta, något finns det där. Circle K. Vänta, flytta. Skäms du inte? Lägg av, det är inte min bil, jag bara lånar den några timmar. Han har spelat inte på Circle. Alltså, jag är youtuber, ge mig öra. Nej, det gör du fan. Guys, nu ska vi kolla på vad Peter. Jag kom så koppar vi. Oh, ja. Fin bil, klappa. Klappa fin. Nu hänger jag i bilen här. Så vi ska in till mall nu. Kolla den här släppen. Det var så att du måste se det. Ja, Amir. Jag tycker bilen är fin. Gud vad ni överdriver, det är en jättefin bil. Tänk såhär, det är såhär. Den är helt polerad i reklam. Ja, man var fin. Ja, vi ska fan in på mall nu och
Och där är Starbucks. Ja. Guys, det är superkissnad. Nice. Jag måste kissa först. Jag måste också. Har du med sminket i väskan? Nej. Vi ska in på Starbucks nu och köpa Berry Berry. Det är fucking gott. Marcel, sen ska vi till, kom till salongen. Nu är det bara vänta, jag har beställt. Och jag ser så mycket fram emot det här. Det ska bli så gott. Jag glömde min telefon i bilen. Jag fick typ panik för jag inte hade min telefon. Jag bara, what the fuck, vart är den? Jag hoppas verkligen den ligger i bilen nu alltså. Ja, oh, där ligger den. Yes, nice. Vi har träffat Irma nu och vi ska till bilen. Och typ köra Max Drive. Och köpa något att äta. Sen typ... sen ikväll ska jag hem. Klockan är typ 21 nu. Vi kör driven Max och vi har beställt lyx shake och typ chili cheese asgott. Tackar. I'm not trying to rewind. Vi sitter i bilkö. Och vi har gjort det aslänge. Alltså, och han ska köra med till Gullmarsplan. Alltså varför vi skrattar det för att... nej men jag tror inte de förstår vilken kö det är. Och typ alla motorvägar är avstängda. Alltså, man får inte köra någonstans. Och varje gång vi åkte så alltså, vi bara fuck. Jag bara vad är det? Han bara vi åkte fel. Nu börjar kö, alltså kön är verkligen skitlång. Det är värt typ 40 olika köer. Jag tror vi åkte en timme. Nej, ja, nej. Vi har försökt komma ut från stan i en timme om inte mer. Det är jävligt skämt. Och vi ska till Gullmarsplan. Bara för att jag ska vara snäll och släppa honom där. Och det är såhär. Det går snabbt. Tar 5 minuter. Så sitter man efter en timme och inte ens nära. Jag vet inte åt rätt håll. Ska jag vara ärlig så vet jag inte vart vi är. Alltså, det var så här, det var ingen grej för mig. Jag bara, det är David på väg. Hur mår du, Marcel? Jag mår dåligt, jag vill hem nu. Jag ska tidigt imorgon. Jag vill till mamma och pappa. Där kör selfie light från bilen. Two thousand years later. Jag undrar när kameran kommer ramla. Jag ser Gradalum. Tack så mycket. Hejdå! Hejdå Johan! Hejdå. Vi hörs senare. Det gör vi. Nu är jag framme vid Gullmarsplan. Efter typ seriöst 2 timmar. Skönt. Nu ska jag bara ta bussen hem. Och sen är jag hemma. Klockan är 12 nu och jag tänkte lägga mig. Och avsluta dagens vlogg. Men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera om du är ny på kanalen. Bye!